Så när jag är liten till stor så tycker jag att jag är stilig. Fast de inte gillar att höra dåliga recensioner. Och nu för tiden så kommer två personer och säger jag är ful. Fast i början så tycker jag att de är bedrägeri. Fast sen så börjar alla säga att jag är ful. Och då så vet jag att det börjar finnas mer bedrägerier i den här världen.